läge är nu i KB är vi Tissers sand. Jag ska laga kokna mat åt mig och då kokpaket med det kaffevattnet så jag har tittat med mig att jag ska få till att fota sig inte riktigt för att jag har det att fota. Jag ska då med vad jag valt till. Itte rama. Kodomeko noin elde. Yhdy, yhdy brint vert. Nyt vielä kukna myggsoppa. Det är en sån här vis av det långt. Våga vara riktigt, riktigt sant. Det är öppna myggen. Det är blåsigt. Det är dramatiskt.